Men nu är ju klockan 12. Mm. Och det betyder att det är dags för lunch som sagt. Så varför inte passa på att laga en vegansk krämig kycklingpasta med soltorkade tomater tillsammans med oss. Så fram med pasta nu och de andra ingredienserna och gå in på valvego.se/ds20 för att hitta receptet där också. Så för nu så säger vi smakig måltid och trevlig lunch, så ses vi om en liten stund. Vi är så taggade på det här. Vi är ju det. Ska vi gå fram och visa vad vi har? Ja, men, jag vet ja. Inte. Eller, vi går runt. Tada! Vi har blomkålswings. Vi har friterad tofu. Och nuggets. Det finns ju som sagt så mycket mer än bara det här. Det här är bara utlock. Det här är blomkålswingsen. De här ska köras i ugnen. Det gjorde vi inte. Nej, alltså vi tänkte att nu är de upptinade, vi går lite wild, vi testar och stekar dem. Det borde bli gott i alla fall, hoppas okay. vi. Allting blir bättre när man har lite fett på. Och så testar vi också fries nuggets. Och det finns ju gott om nuggets ute på marknaden. Mm. Och det är många goda också. Jättemånga goda. Gillar man inte, för ibland så gör man ju inte det, man kanske inte gillar så här köttsubstitut. Mm. Men det finns också så här typ ärtnuggets som ja, men vissa så här egna varumärkes livsmedelskedjor har. Mm. Typ Coop har ju såna, Englamark. Och sen så har vi ju friterat tofu. Och det här, alltså det här tycker jag passar typ till alla så här bokrätter. Typ såhär kinesisk inspirerad mat. Jag gillar typ att äta de här precis som de är också. Mm. Jag älskar tofu. Du äter liksom ur paketet. Nej, jag värmer dem. Jag är faktiskt väldigt emot människor. Jag tänkte att du var människor. Så tofugalen. Nej, jag är emot det här med att äta kall direkt från. Mm. Men ska vi testa? Vi testar. Okej, vad ska vi börjar med nuggetsen. Vi börjar med nuggetsen. De är ju glutenfria. Ska vi passa på att nämna? Allt här är glutenfritt. Ja, allt här är glutenfritt. Mm. Cheers! Jag ska doppa min i ketchup. Ja. De här fries var ju på Vegovision i Stockholm, vår mässa. Ja, just det. Och då fick man smak på det, så du som var där kanske redan hade smakat tur. Och de har ju funnits ett tag, så att de här har ni kanske som okay. smaka. Okej, ett tag. Mm. Frasigt. Mm. Gott när det är frasigt. Mm. Vad är det som gör det frasigt när det är glutenfritt? Ska vi kolla på? Ja, jag har ingen aning. Men man kan ju göra liksom så här pankopanering med... Glutenfri panering? Ja. Rismjöl, kikärtsmjöl, majsstekare och salt. Ja, du ser. Kan det går det? Ju... Alltså, det är ju inte så svårt att äta glutenfritt. Nej. Nej, precis. Jag är ju vetallergiker. Och många tror oftast... Eller många... För det första så tycker många att det kan vara krångligt när någon är vegan och man själv inte är det. Sen så säger jag att jag inte vet det heller. Då blir den personen jätteglad. Ja, mer panik. Men det är inte så svårt. Det gäller bara att hitta de här sakerna. Och sen, nu börjar det komma mer och mer såna glutenfria produkter också. Ja, men gött. Jag måste gå och dricka vatten. Ja. Paus. Okej. Okay. Okej. Okay. Så här som riktiga provsmaker. Du vet så här, man har... Måste man göra, neutralisera immunen? Neutralisera. Jag tror inte vatten gör det, jag vet inte. Jag vet inte. Nu är det därför man har i sushi. När man har, vilket också för dig som inte vet, det är jättegott att äta vegan sushi. Men ja, det är därför man har ingefäran. För att det ska neutralisera mellan bitarna. Är det där? Jag har hört det här, alltså... Förlåt om jag ljuger nu, men nu hittar du bort på mig. Jag älskar ingefära. Jag kan ju äta. Jag tycker att det är den bästa delen med sushi, att få äta inlagd ingefära. Ingefära och wasabi. Ja. Men okay. Här och nu, på tal om sushi, ska vi ta lite tofu. Det brukar man få på sushi. Ja, exakt. Det är ju typ tofuhattar. De här, när man beställer en vegansk sushi, så... så smidigt. Så. Nej, vad sa du? You were saying vill du ens ha ketchup på dem? Nej, varför säger du det? Jag vet inte. Du vill bara ha sås.
Vi tänkte inte riktigt på sås. Så det blev ketchup. Det blir, man tar vad man har. Vad skulle du säga? Mm. Jag glömde allt. Var det så då? Okej, vänta, jag ska sätta. Det jag gillar med tofu, det att, nej men dels är den ganska neutral smak, men den har ändå lite, så här, lite umami smak i bakgrunden. Jag måste ta en till. Det kan vara lite svårt att hitta friterad tofu, men Jipi som tillverkar svensk tofu, de har ja, men lite olika, de har en sån allsponsrökt som är så god. Och den här, det här är min absolut favorit. Det är klart att jag kommer bara, gott. Uppenbarligen. Du bara, nej, usch. Idag ändrar jag mig. Jag undrar fortfarande vad du skulle säga om sushi. Ja, så kul. Jo, men vegansk sushi. Det är ju ändå typ några, alltså antingen så vet sushi istället vad man menar med vegansk sushi. Eller så måste man inte förtydliga att man inte vill ha typ äggriset. Att så här, vissa eller majonnäs har ju vissa på den vegetariska sushin. Annars brukar den vegetariska vara helt vegansk. Ja, det brukar faktiskt vara det. Det behöver inte vara så krångligt. Okej, lite mer vatten. Okej. Nu, den här har jag faktiskt aldrig smakat förut. Är det här heller? Det här är helt för oss båda. Vi får se om, nu som sagt, vi stekte ju de här limonadeskar med ugnen. Så vi får se, vi vet inte hur mycket vi kan, våran recension, hur liksom egentligen trovärden den är. Precis. Men ja, skitsamma. Det var jobbigt att avsluta alla dina meningar. Du bara tänker och tänker. Men det är jätteskönt för att du säger verkligen det jag menar. Det är som att så här, du laddar och jag bara orkar inte vänta, jag bara kör. Du vill smaka nu, bara, kan vi äta nu? Nu kör vi. Nej men du kör först, du brukar ju välta. Så tack. Oh, vi kallar sig förklarare. Har vi sagt att det här är blomkål? Det är just panerad blomkål. Jag sa bara vad det var för smak på den. För det här står det med... Ja, krispig panerad blomkål med rökt paprika och cayennepeppar. Rismjöl och kikärtsmjöl är det som gör lite crispy. Som är liksom, ja. Skorpmjöl. Men det här vill jag faktiskt ha ketchup på. Jag vill också ha det. Jag tänker så här, om man äter wings så har man typ alltid någon dipsås. Brukar man inte, ja precis, brukar man inte ha någon så här vit sås? Ja, typ så här blåmögelostsås. Det finns recept på en jättebra vegansk blåmögelostsås på Vevo. Ja. Okej, ska man ta hela i munnen? Nej, jag tror jag fick en jättestor bit. Okej, okay. Jag biter den. Jag biter. Jag gillar paneringen. Den blev lite mjuk. Ja, den blev lite mjuk. Men det är så sjukt. Tycker att det är så här, blomkål, det var typ världens tråkigaste grönsak för ett par år sedan. Och när man upptäckte att man kunde göra saker med blomkål. Nu är det bästa grönsaken som finns. Ja, man kan typ så här, ta den till liten. Man kan göra blomkålsris. Man kan göra de här man kan göra de här hemma, men det är mycket enklare att köpa färdigt. Man kan göra blomkålsmos. Det blir oftast lite risigt om det, när jag har testat. Jag ska se om det blir lika mjukt när jag tar en liten bit. Det blir det inte. Ja. Jag har små bitar med bonde. Ja. Jag gillar smaken. Det var jättegott. De här finns ju också i, om man inte gillar blomkål av någon anledning, så finns det ju broccoli också. Ja, det finns broccoli. Broccoli ute i butikerna. Ja men gött. Vilken men... är din favo? Nu måste du välja. Alltså det beror verkligen på om man ska ha det. Men om man bara äter det så här så måste jag, alltså jag är en sucker för nuggets. Det är bara så. Jag gillar dem mest. Jag gillar ju det här, som sagt, jag gillar ju det här lite fake kycklingaktiga. Och då är ju den perfekt för mig. Ja, det är det. Vad tycker du? Ska man snacksa? Ja men jag skulle faktiskt inte ta tofu till snacks. Det här vill jag nog ha i mat. Ja, det här vill jag ha i en bok eller i någonting liksom. Men om jag ska snacksa mellan här, alltså jag kanske väljer blomkålen. Gör det? Ja, men jag tyckte det var typ så här, ganska fräscht och... Det känns lite bättre att äta på något sätt. Ja, jag vet inte. Och det är också lite nytt såhär, nuggets, det har jag, de är goda. Men jag har ju ätit en del nuggets. Jag kanske vill ha något. Last year. Exakt.
exakt. Det här är så 2019. Det här är det. Det är det nya. 2020 bara hade new deal. Exakt. 2020 blomkålsvingar. That's it. Okej. Vi, alltså, ja, nu, det här var ju liksom som en liten före till oss nu. Och nu kände jag att så här, min, ja. Jag blev ju mer hungrig nu. Vi tänkte att vi ska fortsätta visa lite hur du kan ersätta kycklingen i olika maträtter och veganisera dem helt enkelt. Och nu så ska vi göra en av mina favoriter. Ja, det blir en krämig kycklingpasta. En rätt som räddar vardagen, den går fort. Vi kanske kan nämna något om den här pasta. Ja, den är glutenfri, den som vi använder idag eftersom att jag är allergisk mot vete. Och det är ju enkelt då, om du har någon i sällskapet som är glutenintolerant eller vetallergiker, så är det enkelt att hitta i glutenfri hyllan massor olika pastasorter som är också veganska som du kan använda. Ja, för den här är ju såklart både vegansk och glutenfri. Och den var, alltså den kostar ju typ lika mycket, det tar lika lång tid att tillaga. Vi har redan tillagat här för att det ska gå lite snabbare. Mm. Det tar det 10 minuter att koka. Och så ska vi, ja vi ska ju göra en krämig kycklingpasta som sagt. Så vi ska ha, vi kan nämna att vi gör 2 portioner. För vi är 2 idag och det känns onödigt att göra massa mat. Men grundreceptet som finns på velvio.se, den är för 4. Mm. Så att vi har bara så här rakt av halverat allting. Så vi använder växtbaserad grädde. Vi använder havregrädde den här gången. Men det går lika bra med sojagrädde. Och så använder vi en vegansk parmesan. Mm. Som du smakade, vad tyckte du om den? Alltså jag tyckte att den var så, om man får säga, riktig ostsmak liksom. Ja precis, jättegod tyckte jag. Ja. Kanske liksom inte jättegod, nu åt jag verkligen det här från paketet i munnen. Kanske inte är det bästa, om, jag vet inte, men jag tyckte till och med det var gott då. Så, ja. Ja. Och den här från Greenvy, den är färdigriven. Men det finns lite olika sorter i butikerna. Så det är det, och så ska vi använda vegobitar, och det finns lite olika varumärken man kan använda. Vi har valt just dessa nu, och de är upptinade och färdiga att köra, så jag tänker att vi sätter igång. Det vi ska börja med det är att steka lite lök och vitlök. Det här är en så fantastisk maträtt, som ni såg, det är så himla enkelt. Det enda man gör är att liksom steka ihop allting och sen så hälla på grädden och sen så har man en jättegod pastasås. Ska vi prata lite mer om vad vi hade i? Vi sa ju i början att vi har vegobitar i, vi har havregrädde, vi har soltorkade tomater, vi har torkad basilika. Jag har inte saltat för jag har liksom sån här, vegofond i. Den är jättegod. Ja, den här är från Knorr, inte samarbete som sagt, utan bara, den ger bra smak, bra grund liksom.
Och så har vi haft i lite vatten också för att det ska bli, man kan ha ju mer grädde om man vill det, men vi hade ju lite mer vatten. Så nu ska vi bara hälla över på sån här. Vill du ha äran? Du har äran. Jättegärna. Nej, tvärtom. Sara har tappat det. Jag blev så inställd på att det här ser så himla gott ut så jag glömde vart det var. Jag ska... Man kan ju göra i duvslaget om man vill spilla. Exakt. Man gillar att alltså ha det lite rörigt i köket. Precis. Den kan stå där. Det här blir ju bara... Det blir så gott. Kan vi ha lite färska basilikablad på den här? Jag tar den här. Oj, gud vad jag är klumpig. Den här basilikan, den är så fin. Den är odlad så här vertikalt. Inomhus, utan besprutningsmedel. Ser ni här? Jättegod, krämig pasta med... ja, med soltorkade tomater, vegobitar, havregrädde, basilika, mums. Får man smaka? Nu får du smaka. Alltså, det är ofta det enkla som är det godaste. Bra grejer. Så gott. Alltså jag älskar krämig pasta. Man blir så mätt. Det är gott, det är mätt, det är enkelt. Allt sitter. Nu kan jag prata, jag tog en jättestor. Men jag lastade på halva spåret. Passa på när man kan. Nej men som sagt, det är så underbart. Och har du inte prövat det här innan så måste du göra det. Har du prövat det innan, gör det igen. Ja, det här är en vardagsräddare. Det här tycker jag att man ska äta åtminstone en gång i månaden. Åtminstone. Minst en gång i månaden. Ska vi avsluta med de orden? Vi avrundar med de orden. Det räcker nu. Ha det jättefint. Hoppas att ni tyckte att du var rolig åtminstone. Ja, att vi har bjudit på någon form av underhållning får vi hoppas på. Exakt, och att ni verkligen provar de här recepten. För de var fantastiska. De är fantastiska. Vi ska säga också att fler sätt att ersätta kyckling finns ju på velvego.se. Ja. Och massa andra recept också. Så om inte något av det här följer smaken så finns ett helt hav av andra saker att prova. Ett drös andra grejer som ni kan smaka och prova. Och vi ses alldeles strax igen.